Här tänkte jag presentera en av nyheterna i år hos oss på Asics Golf Center. HackMotion är en sensor som jobbar med att mäta handledsrörelser och handledsvinklar i golfsvingen. Här kan ju låta rätt så avancerat, men det är ganska så enkelt om man förstår vad syftet är för något. Låt oss titta närmare lite grann på vad det är vi mäter. Sensorn är nu kalibrerad och det gör jag på ungefär 10 sekunder när jag har en ny elev. Sätter den här runt handleden och den på handsken. Och här använder jag givetvis eleven sin egen handske, så det är helt okej. Den är nolla då i förhållande till mina ett nollläge kan man säga. Och vad vi mäter här då, om vi tittar på de gröna siffrorna, så är ett minusvärde. Nu filmar min hand samtidigt, ser vi att det här kallar man för flexion och det här kallar man för extension. Flexion stänger bladet, extension öppnar bladet. Så vi ser att just nu så är min vänstra handled i 55 graders extension. Och det här klubbladet, om vi visar det här. Om det hade varit på toppen nu, vi säger 54 grader, så är det toköppet. Och den här bollen kommer gå långt till höger. Men det här kan vara svårt för spelaren att känna, även om vi videofilmar och visar spelaren att amen du, ditt klubblad och din handled är i en felaktig position, bladet är öppet. Så genom att du jobbar då med HackMotion och när jag sen då kan slå på audio feedback så att jag kan ställa in intervall, så spelaren känner att aha, nu har jag en platt vänsterhandled på toppen och nu är bladet square. Kan vi förstärka både så vi sätter upp paddan framför eleven så de ser, känner och även hör audiotivt. Då jobbar vi på alla tre inlärningskanalerna. Tittar vi på de blåa siffrorna så står för ulnar deviation och radial deviation. Ord som låter krångligt men är ganska så enkelt. I golfsvingen så startar vi i ulnar deviation. Det här är radial deviation. Ulnar neråt, radial uppåt. Så när jag tar min uppställning så kan vi se att när jag ställer mig här så är min vänstra handled i 19, ungefär 20 graders ulnar deviation. När jag sen svingar golfklubban och laddar kraft genom att gå till ungefär 40 på radialt här, vilket är ganska mycket, så har jag ju laddat hävstängerna och skapat kraft i klubban. Skulle jag svinga utan radial deviation, jag blir svingen kortare och lägre fart. Så att vi har fyra kan man säga nyckeltal som vi kan mäta och titta på. Det ena är mer relaterat till bladet och bollens riktning. Och det andra mer relaterat till att ladda kraft och skapa fart i golfklubban. Fantastiskt hjälpmedel och går även att koppla upp mot sin egen telefon när du står och tränar. Så att är du sugen på att testa på detta, så A6 Golf Center alltid i framkant.